Tjena, Kristoffer här från Biker Trollhättan. Varmt välkomna tillbaka till en ny video på vår YouTube-kanal. Vi har haft lite uppehåll här nu under högsäsongen. Det har varit mycket att göra. Det är vi jätteglada för och väldigt tacksamma för att det har varit en bra säsong. Det har varit lite semestertider och sånt. Men nu är vi tillbaka och jag tänkte att vi skulle kickstarta den nya satsningen med en video på en av marknadens absolut hetaste hjälmmodeller. Det är Neotech 2 från märket Showy som vi ska prata om idag. Vi ska titta lite på vad vi är på bike tycker är viktigt att veta med den. Om vi börjar med att prata om det mest elementära med Neotech 2 så är det att börja med en uppföljningsbar hjälm. Det innebär är att hakpartiet går att fälla upp och det gör det med den röda spärren här. Väldigt enkelt så. Väldigt populärt bland våra kunder, faktiskt det segmentet vi säljer mest av på hjälmar nu. Och det är för att det är väldigt bekvämt, framförallt om man har glasögon då du slipper ta av och på dem varje gång hjälmen ska av och på. Också bra om man står vid ett rödljus exempelvis och kunna fälla upp och byta luften och inte riskera att det blir för varmt. Eller om man finåker inne i stan så är det också väldigt skönt att kunna fälla upp och på så sätt få en mer behaglig körupplevelse på de varma dagarna. Tillika så när man tankar givetvis. Och en bra fördel med alla uppföljningsbara är att de faktiskt blir lite tystare än vad helintegrala hjälmar blir. Och det är för att man får ett tätare parti längst ner här runt halsen. När man har en helintegral hjälm så är det mest kritiska momentet för att få en så tajt körupplevelse som möjligt att den ska komma över gässan. Men i och med att den här är uppföljningsbar så knäpper man ju den istället. Tar på första delen och sen knäpper. Och på så sätt får du en tätare omslutning runt halsen och runt hakan. Så att vinden inte kan klättra upp i den och skapa turbulens i den. Så en väldigt bra långfärdshjälm, tyst och behaglig. Faktum är att det är en av de absolut tystaste hjälmarna på marknaden. På nästan alla ljudtester som är i vindtunnlar så presterar den här allra bäst, i vart fall topp 3. Viktigt dock att poängtera är att den viktigaste komponenten för att en hjälm ska bli tyst är att den sitter rätt på ditt huvud. Vi på Bike har alltid 30 dagars öppet köp på alla beställningar i vår webbshop och även på, i vår butik givetvis. Vi brukar alltid rekommendera kunder att ta med hjälmen hem, prova den i lugn och ro, gärna en halvtimme upp till en timme. Bara känns att det känns rätt innan man tar ut den på vägarna. Och skulle det kännas galet så är det bara att komma tillbaka med den eller skicka tillbaka den. Så hjälper vi givetvis att hitta en bra hjälm för just er. Vidare, om vi tittar på en liten cool finess med den här så är den utrustad med ett solvisir. Och då har man reglaget på vänster sida här. Jag fäller upp så att ni ser också. Och det är ju alltså som inbyggda solglasögon. Och jag tänkte bara dra en liten cool fakta med Showy. Och det är att de har en egen design för alla deras solvisir. När det kom till marknaden med solvisir från början så var det många som tyckte att det påverkade säkerheten negativt. Vi ser exempelvis Arai som än idag aldrig gör med solvisir då de menar att det påverkar säkerheten på ett negativt sätt. Och det har de helt rätt i, för från början så var det som hjälmtillverkarna gjorde att man skar ut en del av VPSen framme vid pannan för att på så sätt få plats med solvisiret. På så sätt minskade stötupptagningsförmågan i den. Men Showy kom på att istället för att skala ner på EPSen så adderade de bara en till yta här. Och det kan man se, det är lite svårt att se på just den här lacken. Men det är lite enklare om vi tar den mattsvarta här. Så kan man se att det är som en liten, liten utfasning precis här framme där solvisiret ligger. Och det innebär alltså att EPSen är precis oförändrad som på deras helintegralshjälmar som inte har solvisir. Och de har bara lagt på den här. För att på så sätt få det bästa av två världar. Samma säkerhet men med den fina funktionen av ett solvisir. Om vi kollar lite på ventilationen i Neotech 2 så är det två insläpp. Då har vi det första här framme. Som man enkelt reglerar upp och ner som sitter över munnen. Sen har vi insläppet som är över pannan där du har tre ställlägen. Det är stängt, mellan och helt öppet. Väldigt enkelt att manövrera. Tydliga reglage. Och sist så har du ett utsläpp som sitter här för att på så sätt få en bra luftström i hjälmen. Det är alltid öppet, men har du insläppen stängda så kommer inte heller någon luft ut. Det är den konstruktionen som nästan alla hjälmtillverkare har idag. Väldigt enkelt. Bra ventilation också för den delen. Funkar att köra både när det är kallt och när det är varmt. Nästa detalj som jag tänkte vi skulle prata om, det är skalet i Neotech 2. Och det är Showys egna Matrix Aim Plus-skal som de arbetar med här. Och det är faktiskt ett litet hemligt recept. Showy har ju inte velat gå ut med det. Och uppenbara anledningar för att det inte ska kunna kopieras och allt sånt. Men det är i sin helhet är en glasfiberblandning. Så det är väldigt bra stötupptagningsförmåga i det. Livslängden räknar man 7 år.
Bästa man kan ha, samma som kolfiber. Så bra grejer där. Det är Showys egna premiumskal som de använder i Neotech 2. En annan fin detalj som är med Neotech 2, och det är egentligen med alla Showys hjälmar, det är att det ingår ett pinlock i den som vi har här. Superbra grejer. Det är alltså en silikonskiva som man lägger på insidan av visiret. Då ser vi att vi har infästningarna här och där. Och det gör är att det skapar en infri körupplevelse, oavsett om det är varmt eller om det är kallt. Det blir ingen kondens på den här ytan som ligger i där. Superbra grejer. Bästa som ens en skivat bröd enligt många. Så det medföljer. Ingenting man behöver köpa till på den här hjälmen. Enkelt att montera. Man tar av visiret och sen knäpper på det lite försiktigt, så sitter det där och gör jobbet som det ska. Nästa stora detalj med Neotech 2 som jag tycker är väldigt viktigt att nämna, det är att den här hjälmen, som några andra hjälmar är i Showys nyaste serie, är förberedd för ett specifikt intercom. Och det ser vi här på de här utfasningarna, luckorna rättare sagt, som sitter på varje sida. Och det är Senas SRL2-system som tillhör till den här hjälmen. Enkelt att montera. Du sätter batteriet här bak, knappsatsen på vänster sida, och så sen får man dra lite kabeldragning med mikrofoner och sånt här i. Sitter redan utfasat i den, så det är bara klickfästen. Ingen kardborre och sånt som du behöver jobba med när du installerar den här. Och vi har faktiskt, det här är min kollegas privata hjälm, bara för att visa hur det ser ut. Har du knappsatsen här och mikrofonen här. Så ser det ut när det är monterat och klart. Viktigt att nämna om man går i tankarna av att köpa det här intercomet är att kolla om du har någon som du åker med innan, så att du kör med samma fabrikat. Det är ju Sena som gör det här systemet. Bara för att det blir en bättre körupplevelse. Det är mycket, mycket smidigare att para ihop intercom så länge man håller sig till samma märke. Men det är väldigt populärt till våra kunder som köper det som kanske sin första hjälm eller som inte har haft intercom sedan innan, att köpa till, för du får ju ingen överhängande enhet. Helt integrerat, både snyggt och väldigt praktiskt. Fångar ingen vind och allt sånt där, så blir det en tystare körupplevelse när du har ett helt integrerat intercom. Bra att veta med det. Kolla in, finns på vår hemsida, Sena SRL2-systemet. För att summera Neotech 2 så är det verkligen en premiumhjälm. Den har funnits på marknaden i några år, men det är en av våra absolut mest sålda och mest populära hjälmar. Och det är framförallt tystheten i den som kunderna vill åt. Väldigt kompakt, bra ljudisolering. Om jag skulle nämna någon liten nackdel med den här, så är det möjligtvis vikten. Nu har jag en storlek medium framför mig som väger 665 gram som den är, och 1700 med intercomet om man skulle montera i det. Inte avvikande högt på något annat sätt. Uppföljningsbara hjälmar är alltid lite tyngre än vad helintegral hjälmar är. Så det går på ett ut. Det du förlorar i vikt vinner du igen i tysthet i regel. Men en superbra produkt, som sagt, bra ventilation, långfärdshjälm, det är verkligen ordet för den här, ren touringhjälm. Ja, vi har gått igenom att det är ett väldigt bra skal i den, bra ventilation, solvisir ingår, och missa inte också, om ni är sugna på att utöka med ett intercom, så är det Sena SRL2-systemet som sagt, som tillhör till den här hjälmen. Går såklart att montera vilket intercom som helst i den. Det är inga problem, då får man montera lite längre bak. Går inte att montera på den här luckan. Men går jättefint att sätta på ett Cardo eller vad än du önskar lite längre bak här. Inga problem. Jättebra produkt. Välkomna in till vår butik om ni vill testa och prova. Ni hittar mer information om den här också på vår hemsida. Har ni frågor eller funderingar så är det bara att ni gör av er till oss. Hjälper vi er gärna att hitta rätt storlek och modell för just er. Det var allt vi hade att säga i dagens video om den här hjälmen från Showy. Stort tack för att ni har kollat hela vägen hit. Lämna jättegärna en like om ni tyckte att videon var bra. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, så missar ni inte när det kommer nya bra videos i framtiden. En sak jag glömde nämna som jag bara vill flika in snabbt är att den här finns i en uppsjö av olika färger. Ni hittar alla dem på vår hemsida. Länk finns i beskrivningen inunder. Har ni något önskemål på någon video som ni skulle vilja se, på någon produkt eller någon typ av video? Lämna jättegärna en kommentar, så ska vi försöka göra en video med det ni har som önskemål. Stort tack för att ni har tittat än en gång. Ha det gott, på återseende. Tack och hej.